Det är i alla fall dags för nästa artistnummer. Abby, varsågod. Ja, det är två tjejer som jojkar som heter Anna och Sofia från Gällivare. Vi säger tack till Anna och Sofia. Ja, juryn, jag vet att det är jobbigt, men kuvert nummer 7 måste ju fyllas. Så vi låter den gå så här, och då måste jag fråga dig, Michaela, kan du jojka? Jag önskar jag kunde säga ja. Jag tyckte att de sjöng in våren på ett väldigt, väldigt vackert sätt. Mm. Ja, det var men, mycket bra. Jag åker skoter bra mycket bättre än vad jag... Du föredrar en skoter för att jojka. De får okay. Nog ge mig en kurs, tror jag. Mm. Men jag är det är så? Ja. Okay. Ja, vi lämnar över till Abby faktiskt. Jojkar alla samer? Nej, alla samer jojkar inte. Men varför jojkar man för? Det är för att beskriva känslorna för något eller någon. Ja,